Jag är tillbaka nu, nu är det snart dags igen. Ja, det ska bli jätteroligt och drabba samman med er igen. En vecka. En drabba vecka. Samman? Ja, det är det väl. Tänk jag tycker det är harmoni och... Ja, det är i alla fall ingen harmoni när jag har gjort någon modern design, kan jag säga. Modern man, hör du, bli i din läst. Allmoge. Sjunde året, alltså det är inte klokt. Och du har varit med alla 27 år. Alltså jag undrar vad fasen de lade av. Alltså det här känns som att vara med i ett helt annat program. Och då är det faktiskt min dag idag. Wow, vilken arbetsplats man har idag, det är inte klokt. Vad kul det ska bli att träffa alla och förmedlas tillbaka de bästa och roligaste och dråpligaste värderingarna från förra säsongen. Jag ska vara riktigt ärlig. Nu när vi ska åka ut och göra nya inspelningar redan nästa vecka kommer jag knappt ihåg var vi startade. I Karlskrona! Hur länge har du varit här? Sen klockan 6 i morse. Brukar ni kolla på Antikrundan? Ja. Det är därför vi är här, för det är vårt favoritprogram som vi kollar på tillsammans. Är det arvegods det här? Nej, jag har faktiskt fått dem av en kompis. Så tycker jag den kan vara värd 150 000. Oj då. Mm. Är vi glada? Jätteglada! Kom till Åland, här är alltid vackert väder, solen lyser. Nästan. Är du bara värd 50 000? Förlåt? 50 000 svenska kronor. Groteska kallan. Jag har tagit med mig en liten teckning som Tove Jansson har gjort åt mig. Så istället för att vara värd 1000 svenska kronor? Så den är värd 1000 euro. Uff. Lyft på locket. Jo. Fantastiskt måleri. Mina kollegor här runt hörnet, de står och hoppar. För att de tycker att det är så otroligt fint. Ja, jag hoppar också. Det här är Antikrundan som har sammanträde i Falun 1916. Ja. Ser ut som vi ungefär. 15 000. Den är kär i någon. Vem fick jag oss ur nu? Norrköping in. Surbulle stan, ja. Östgötar jag lita på. För en gångs skull så har ju ordet unik teckning här. För det finns bara ett exemplar av den här skivan. Det är skicket. Det är sagolik urtavla tycker jag. 380 000. Det låter skönt. Det är jättebra. Välkomna till Antikrundan ifrån Jönköping! Oj, vad har du här? Oj. Det är Örnsköldsvik står det här, sväng vänster. Åh, en happening, ja! Vilket härligt skit! Så vi tycker att det är helt fantastiskt. My baby grew up in a brand new Cadillac. Kors i all sin dag. Jag måste fråga dig, när han kom hem med den här målningen? Ja, jag tyckte det var ful. Ja, du tyckte det, va? Titta! Nu är vi här. Åh, välkomna! Äntligen! Jag har väntat på er. Kul att se er! Och du har öppnat champagne, Joakim. Ja, så ska vi väl fira. Det tycker jag. Skål! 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 Välkommen! För oss! Mm. Känner som hemma. För nu är det stort dags. Ja, om en vecka åker vi. Ja, redan nästa vecka åker vi på nästa runda. Äntligen! Jättekul! Och då är det ändå lite bra att reflektera och titta tillbaka lite. Hur var det förra året? Utvärdering över lite middag. Låter det bra? Ja, det låter. Men då är det ju lite som måste fixas och jag har faktiskt lottat, tror det eller ej. Så, och det var jag, Eva och Joakim som fick dukningen. Ja. Rickard fixar käket och Knut, du fick disken. Det var ju ingen turlott precis. Och där kom småländskan fram. Den elaka humorn vi har här nere, den får man lägga av med i Alvesta. När man byter tåg. Och det gjorde jag när jag flyttade upp till Stockholm. För ingen, de blir så ledsna, alla stockholmarna. Det är ju... Vad sa man? Surbulle stan, ja. Visst var det kommer ifrån? Nej, det är så. Vi är väldigt sura i den här stan. Ja, det märks.
Du, berätta, vad har du med dig för någonting? Jag är från Pajala. Ja, men vad har du med dig för någonting då? En Helmer Åslund. Åland är lite speciellt eftersom man känner varandra så väl. Många känner varandra, så det är ett dubbelt nöje antikrunda. För man får gå och snegla på vad andra människor har med sig. Vilka snösavetter du har brutit. Det är biskopsmässigt. Ja, det är lite din specialitet. Ja, jag gillar ju det här med mat och bedukning. Det är ju viktigt. Det är din grej. Ja. Har ni koll på vilka orter vi ska åka till nästa vecka då? Ja då, vi börjar i Uppsala. Och sen ska vi till Västerås. Det är inte långt för mig. Ja. Och sen ska vi till Varberg. Och sen åker vi förbi mig ner till Simrishamn. Mm, vi kanske har lagt upp rundan efter er när jag tänker efter. Ja, jag tror det. Och Järvsö. Ja, det är väl för att träffa Lillbabs. Ja, tänk, jag hoppas på det. Ja. Och sista orten? Det är Läckeslott. Ja, oh, det är Lidköping. Det längtar jag till. Jag tycker Läckeslott är så vackert. Ja, det är en bakelse, det är fantastiskt. Ja, det är så. Vilken orten är ni mest sugna på då? Uppsala. Jag har legat i Uppsala i 3 år. Mm-mm. Har du pluggat också, eller? Ja, jo, det var ju inemellan. Ah, okay, okay. Inemellan. Eva? Ja, Järvsö. Hälsingland är häftigt tycker jag. Det ska bli jättespännande. Mm. Förbereder ni er på något speciellt sätt nu när ni vet vilka orter vi ska till? Jag läser på lite extra om keramiken kanske i Uppsala och Rörstrand, men nej, det mesta det finns i huvudet. Ja, det är det man precis, det man kan ha med sig faktiskt hela tiden. Jag hoppas på mycket modernt. Du fick mycket modernt redan i år. Oh, men mycket vill ha mer! Ja, jag hoppas på mycket keramik och mycket fint Rörstrand. Mm. Ja, förväntan då, måste jag fråga. Är ni sugna? Eller liksom... Det är klart vi är sugna. Det är som julafton. Vi vet inte vad som händer. Det är alltid lite pirrigt och så när man får sätta igång. Det är spännande, för man vet inte vad som väntar. Så man kan egentligen säga att ni är precis lika förväntansfulla som besökarna när Absolut. Vi slår portarna. Absolut. Tänk förstår man hållit på så länge och ändå så är det alltid lika spännande. Visst är det så? Max. Vi är som 5-åringar inför en julafton. Nej, men det är lite så. Va? Ja, är så. Vad så finns det i paketet? Det är fänklande. Det är, ja, precis. Det är spännande. Ja, jag tycker att det är häftigt. Ibland känner jag bara konstigt att de aldrig kommer hit. Ja, och sen gör de det nu. Så då passar vi på. Solen skiner och människorna är glada och nej, det känns bra. Så nu har jag sett någonting som kan bli något riktigt, riktigt bra. Men vi går gärna lite man ur husen när det händer något. Ja. För det händer inte så ofta något. Då kommer vi allihopa. Kön är lång och det är, ja, och det är mycket grejer i kön. Så det är ju det här en liten godispåse. Det ska bli jättetrevligt och kul. 30-40 skulle jag tro. Jag var så himla nervös. Jag vaknade flera gånger i natt. Det är nog bara fejk. Nej, det är inte fejk. Det kommer gå bra, du. Green Room på Melodifestivalen där, tror jag. Lite samma väntan. Och vad kommer juryn komma fram? Ja, just det. Det är just det. Det är om vi har en vinnare idag. Det har vi säkert. Typ sen det är jag. Antikrundan på Åland, vad säger man om det? Kul. Jag tror att det kan finnas mycket intressant här ändå. Och den är väldigt speciellt. Ja, den är jag. Fy fan. Nu kan jag inte hålla mig längre. Jag nästan dör. Jesus. Det är en japansk docka här, ja. Oh, nej, men det är en japansk... Jättefin liten docka från... Den är kanske inte så väldigt gammal då. Men den är kanske 20-30 år gammal. Och skulle du köpa en sån här i Japan skulle du få betala mycket pengar. Alltså kanske 2000 kronors värde. Så du ska vara rädd om det. Ja. Och sen är det ett väldigt fint minne. Jag trodde det var värd till 1000, men ja, 1000-2000 någonting, det är ju bra. Eller hur, då var det ju högre än vad du trodde. Men jag tänker i alla fall inte i botten eller någonting sånt. Nej, nu kommer behålla den här. Ja. Välkomna till Bås, mina vänner. Härligt att ha er här. Ja, tack så mycket. Vad kul det ska bli. Så trevligt att vara här. Jag har funderat på en sak. Vad skulle ni säga är det som gör en riktigt bra värdering? Alltså det är väl föremålet, det är viktigt. Men det är väl lika viktigt med personen som kommer med föremålet. Om du får välja, vad har du föremålet eller person? Jag tar nog personen. Nej, så den är inte värd mer än 90 000. Menar du att den är värd 90 000? Ja. Så det går det omkring över dagarna, ja, och glänser. Men tala nu inte om detta för någon då. Nej, absolut. Det. Ja. Det här blir inte alls. Det var osagt, men låta detta vara osagt. Ja. Det är bara 2 miljoner tittare, så det är inte så farligt. Du kan bara viska till mig istället, för jag hör hur mycket var det. Säg tyst till mig. 90 000. Om jag säger så här att ungefärligen 150 000 svenska kronor. Jesus Christ. Ja, experten. Jag trodde det var Max som skulle komma. Ja.
Men det blev jag istället. Det blev du istället. Ja. Ja, vad du hette? Rickard heter jag. Rickard. Hoppas att det går lika bra. Ja, det går nog precis lika bra. Antikan är från 1788. Hur vet du att den är 1788? Det står en lapp där inne. Det är en lapp där inne. Ja, då ska det inte stå där med, då faller det i bankfacket. Nej, det är synd. Man ska använda den. Ska man det? Ja, men det har vi gjort faktiskt. Ja, till jularna och sånt här. Ja, ja, ja. Ja. Använd dem dagligen. Ja, hör du, vi har elektriskt ljus. Ja, men skapar ju stämning där. Vad fan, nu mitt i sommaren här. Ja, ja, okej då, okej då. Men till chefskivorna kanske då. Ja, för de som äter det. Jag kan ju säga, indisk konst tillhör ju inte min vardag. Och vi står framför ett konstverk av Bimal Dasgupta. Kan du berätta för mig, hur har du kommit över den här månaden? Ja, det var 1986 i december. Efter jultiden, så vi stack över till Indien. Alltså, jag köpte ju 3 stycken och det var ju drygt 10 000, strax över 10 000 då, svenska pengar. Ja. Jag tycker att det är en väldigt häftig målning. Ja. Det var det jag ryggade till på när jag såg den första här. Jag kände att det här är någonting. Och vad vet du om priset för den här idag? Från 20 till 40 kanske jag kan, däromkring ungefär. Vet du vad? Jag tror inte att det räcker. Snarare 80, kanske 100 000 kronor. Oj, oj, oj. Eller hur? Det var en riktig värdeökning, ja. Ja, det var det onekligen. Grattis! Tack så mycket! Det är du. Om du har en obetydligt litet föremål och sedan har du en underbar person, va, som glömmer kamerorna och pratar på dialekt och sådär. Det är ju helt underbart. Och själv lyfter man ju också, eller hur? Huvuden ser lite, lite modernare ut på något vis. Är inte du jätteduktig på detta, tycker jag? Tycker du det? Ja, det tycker jag. Ja, och det är lite sådana maskininslag som på att det är lite mer handgjort framsidan, så att, eller den här delen, om man jämför med huvudet. Jag blir riktigt stolt här när du berättar, ja. För du har så rätt. Mm. Alltså, snacka om att jag blev jätteglad när du kom in med det här skrinet. Alltså, det är helt, helt, helt underbart. Tycker du det själv också? Ja, det tyckte vi när vi ropade in det. Vad är det som är så bra med det då? Ja, att det är orört, inte något målat på det. Kladdat och haft sig, för det ser jag. Ja, det är så. Ja. Se där. Jag är inte dum. Nej, du är inte dum. Vad bra! Får man fråga vad du gav för det? Under 1000-lappen gav vi. Under 1000-lappen? Mm. Ja, så kan jag inte säga att du har gjort ett jättefynd. Men är det värt 2 idag, eller? Gissa, gör nu en kvalificerad gissning. 20 000, gissa. 20 000, skulle du sälja det för det? Nej, jag säljer inte. Du säljer inte, nej. Det tycker jag är förståndigt. Men jag skulle nog kanske dubblera det här. Så jag tror att på en marknad idag skulle du få 40, 45, kanske lite. Jag tror jag typar av. Tur jag har gymnastikskorna på mig. Det gör jag också. Faktiskt, det gör jag också. Ja, jag tror nog grejerna faktiskt. Mm. Absolut. Ja, men alltså, man kan ju göra... Okay. Ja, nej, föremålen är den viktiga. I Blekinge museums ägo så finns det en ljusstake tillverkad år 1800. I Blekinge museums ägo så finns det ett fat stämplat av samma person. Det är de enda 2 föremålen förutom din ljusstake här idag som är kända i litteraturen. Så vi står faktiskt framför en liten sensation här. Är inte det häftigt? Mycket. Nu vet jag att det finns några tennsamlare som bara älskar när det är ovanliga mästare och framförallt när det är unika föremål. Och då tror jag att du får kanske lägga på det dubbla till. Så någonstans kring 6 000 kronor. Jaha, men det var roligt. Den här hatten är något av det elegantaste jag har sett någonsin i hantverk. Alltså, det slår till och med drottning Elisabeth och hennes fantastiska hattar. Var har du fått den ifrån? Det är min faster som har bott i Amerika. Alltså jag får säga, om den kom upp på auktion, jag skulle gladeligen betala 2500 kronor för den. Jag tycker den är bara... Alltså det är bara en vacker skulptur. Wow, är väl det första jag kommer på att säga om den här fantastiska kaffekannan. Jag har fått en liten bild av dig där du visar din fru som sitter i den här. Ja. Och
Då nämnde du också att du vet hur många kaffekoppar som ryms i denna. Det går 365 koppar. Så ja, det är en kopp varje dag. Ja, det räcker ett helt år. Ja. Eftersom den är så speciell så skulle jag vilja säga att värdet på cirka 4 000. Ja, den är helt makalös. Ja. Värdet har ingen betydelse för det är så underbart att ha den. Det är en traktorn fick jag när jag fyllde 6 år av min bror. En lastbil. Och sen när man trycker upp knappen här, då går bakhjulet där. Den driftband. C-tip. Sen finns en lastare till den också. Så när jag var liten och var 6 år, då hade jag en risgryn. Så... När det kom med den här så kändes det både farligt och explosivt. Och jag var nästan på väg att hänvisa er till vapenbordet och min kollega Max. Men det är ingen granat kan man säga. Nej. Det är nämligen så här att det här är ju faktiskt ett cocktailset. Väldigt raffinerat. Ja. Alltså så udda, så ovanlig och så lekfull. Mm. Den här hittade jag i en låda inne på Röda Korsets second hand butik. En låda med tygbitar för mattrasor för 5 kronor styck. 5 kronor för den här? Ja. Du skojar med mig? Nej. Wow. Fint va? Ja, jättefint. Det hade jag ingen aning om. Nej, för du blev lite förvånad när jag visade att man kunde dra upp den. Ja. 1776. Så det är årtal till och med? Ja. 1776. Nu måste du berätta för mig, hur har du fått den här i din ägo? Naturligtvis är det kul om det är ett bra föremål och en bra person. Men också att det finns en bra historia. Vilka fantastiska historier om släktfejder och familjehemligheter vi har fått höra i det här programmet. Vi kommer från Estland och min mamma ärvde den här. Och när vi flydde till Sverige 1944 i september, så det är 70 år sedan nu. Det var jag, mina två systrar och min mamma. Så var min äldsta syster klok nog att samla ihop lite värdeföremål som hon stoppade ner i en väska. Och det här finns då kvar. Efter ett liv i ganska stor fattigdom i Sverige som man blir när man är flykting och när man lämnar allting. Fantastisk historia. Ja. Fantastisk historia. Ni utlandsstämplar bara 100 000. Ja, så en stämpel kostar 50 000. Det kan den göra i det här fallet. Ja. En underbar kammare. Ja. Det här är en gammal släktnod. Och det var så här att min morfar fick den här testamenterad till sig 1893. Och då var han 9 år gammal. Och det var en äldre släkting då som testamenterade till honom. Och den här äldre släktingen, hennes far, var en amiralskapten i Karlskrona. Som, alltså sägnen säger då att den här farbrorn då ska ha suttit i den här stolen när han firades från sitt fartyg ner till, vad heter det, barkass, de här mindre båtarna, när han skulle in till land, och då skulle han ha suttit i den här stolen. Jag hade glömt bort egentligen att det var idag, så jag gick hit av en slump. Ja, hur kan man göra det? Ja, det är obegripligt. Men det hade jag gjort faktiskt. Ja, så att jag kom på det, just det, den vasen ska jag ta med hemma. För det hade jag bestämt innan, men jag kunde lika gärna missat det. Och nu sitter man här. Vad en tung vas du har kommit med dig. Ja, verkligen. Var har du fått den här då? Det är min farmors vas från början. Jag fick den som ett arv när hon gick bort för 2 år sedan. Och hon hade i sin tur fått den som en gåva av en person som hon var hemhjälp hos. Vad tror du den kan vara värd? Ja, det är också svårt att gissa, men glas är ju ganska, värt ganska mycket ibland. Och någonstans 2000 kanske, min gissning. Där står någonting. Där står Orrefors faktiskt. Oj. Och där står det Lindstrand. Mm-hmm. Vicky Lindstrand. Ja, du har kunnat läsa bättre än jag. Ja. Och så står det nummer 14. Och så är det en rad till. Och där står det Graal 1937. Mm-hmm. Det innebär att detta är nummer 14 av de tjockväggiga gralar som han gör. Han har inte gjort mer än 13 stycken tidigare. Nej. Han har, och det är inte bara 1937, utan han har överhuvudtaget inte gjort mer än 13 tidigare. Han har utvecklat den här tekniken under 1936 och 37 och har gjort alltså 13 stycken. Det här är ett år som är så viktigt, för nu ska de visa några av sina bästa grejer på världsutställningen i Paris 1937 också. Och då kan man ju fundera.
Varenda runda vi är på så kommer det något som man inte har sett tidigare. Man lär sig något nytt och man får en ny historia. Och det är ju, det, alltså vi lär oss hela tiden. Jag letar efter såna här saker. Dagligen. Mm-hmm. Hittar inget. Finns inget att hitta. Jaha, vad kul. Visst är det kul. Vad vet du själv om den här? Jag fick ärva den förra åren efter min mamma som härstammar från Älvdalen. Så att det har varit mycket på fyr under min uppväxt. Jag förstår. Du tog med dig ett gammalt kvitto här. Ja, det har legat i hela tiden. Just den här då, ett köp tillsammans med en annan urna. 1955. Ja. Och kostade då 420 kronor. Den är lite annorlunda och väldigt sällsynt. Okej. Okay. Vad är det här då? Handtag. Av vilket material? Ingen aning. Ingen aning, säger du. Jag sitter där och skakar. Detta är brännfyrbrons. Bronsmonteringen är av absolut bästa Stockholmskvalitet från den tiden. Ja, det är Jag vill datera den till omkring 1805. 1805? Var ska den då ha stått någonstans? Ja, det kan man undra. Det är precis det jag själv sitter här och undrar. Ja. Jag har skrivit svensk musikhistoria. Ja, det tror man kan säga. Vad var detta? Det var en inspelning från den 27 augusti 1959 som Cornelis Vreeswijk gjorde i ett litet bås på Grönlund som var som en attraktion på den tiden. Man kunde gå in och spela in en låt till mamma eller till sin älskare kanske, som Cornelis gjorde i det här fallet, att han var tillsammans med min mamma på den tiden. Och det står faktiskt här på denna, till Rigmor, det hette din mamma. Mm. Och för en gångs skull så har ju ordet unik teckning här, för det finns bara ett exemplar av den här skivan. Berätta för mig, vad har du fått det här ifrån? Ja, det var en händelse att det var auktion här i Falun faktiskt. Men tokigt kul. Nu måste jag fråga, vad betalar du för det? Jag tror jag la bud på 500 kronor. Ja. Beroende på hur många tokiga människor som finns i lokalen så får man nog kanske 1500 kronor för det. Mm. Jag har tagit med mig en liten teckning som Tove Jansson har gjort åt mig. Ja, det var någon gång i slutet av 60-talet, jag var liten och längtade så fruktansvärt efter ytterskären på vintern. Så då skrev jag till Tove. Kära Tove Jansson, kan inte du rita en bild av havet åt mig? Okej. Okay. Och så kom det här med ett kuvert på posten. En fantastisk historia. Mm. Nu är det här en penteckning, men det är ju hela familjen här i varje fall som jag ser det. Så vad är då den här värd om den skulle komma ut i försäljning? Vi har käbblat om det, min man och jag, för min man sa att den där har säkert något värde. Jag sa en kulspetsteckning. Nej. 3000 kronor, kanske. Vet du vad? Kom den här ut i försäljning? 15 000-20 000. Jag fick lite ståpäls när jag såg denna. För det är ju en råttavla, vet du det? Ja, det är ju pälsen som hon flodde från råttor. Precis. Och satte på dem. Ja. Ja. Och berätta någonting om din relation till den här tavlan. Jag har fått den efter min mamma som fick den av sin mamma. När du köpte den då, vad sa man att det var för någonting? Man sa att de hade tagit den ifrån en våning i Paris. Och att den, nu kommer jag inte riktigt ihåg hur orden föll, men Napoleons administration, det är ungefär vad jag kommer ihåg då. Hade vi haft en stor stämpel under där stått att det hade stått på ett av Napoleons slott, ja. Då hade det varit fantastiskt naturligtvis. Ja. Men jag har tittat och det finns ingen sån. Nej. Och jag tycker vi sätter ett värde på 25 000. Okay. Men vi fick ju lära oss en grej i år. Och det var ju det att vi ska hålla tyst. Vi ska berätta. När vi berättar priset så ser man priset och sen ser man ingenting mer. Utan då är det damen eller herren som står vid sidan om som ska leverera någon reaktion. Mm. Jag gjorde det med en tant med det här fatet utav Hans Hedberg. Mm. Och jag sa, och till sist, alltså det tog ju 7, 8, 9, 10 sekunder innan hon sa någonting. Jag tänkte, det här är ju en evighet. Det känns som 30 minuter. Det känns hur lång tid som helst. Men sen levererar hon ju då sitt, dels här från Höga Kusten, men också givetvis från Frankrike. Ja, jajamän. Ja, men har den något värde idag, den här? Ja, det jag undrar det. Ja. Men du har väl någon väl ha lite värde? Ja, några tusen kanske, va? Ja, då hade jag köpt den direkt, alltså, det kan jag säga. Jaha, ja. Alltså jag skulle säga 15 000. Vars finns köparen? Jag kan lova dig
att det finns många köpare på den här. Ja. Mm. Det kan jag säga, det ska jag ha med mig till hela den rundan, att jag ska hålla käften. Mm. Oj! Det kan vi få det, var kan stort vi få det påskrivet? Absolut, och då kan du ju få fleta. Nej, men jag skriver inte på det. Nej, det vet jag att du inte gör. Det kommer du bryta. Fast Eva, du hade också några riktigt bra värderingar. Ja, det var ett fint år. Ja, tycker jag. Jätteroligt med mannen uppe i Örnsköldsvik som har hittat så mycket roliga saker. Vilka godbitar du kommer att visa upp här? Ja. Hur kommer det sig? Ja, jag har ju köpt dem i två olika tillfällen faktiskt på auktion. Först köpte jag den här sideboarden då. Och sen på en annan auktion så då köpte jag fåtöljerna. Palisander, möbler från 60-talet i dansk design. Mm. Bland det mest eftertraktade idag. Så att det är kul. Och så är det kul att du köpte det med kärlek och öga igen. Istället utan att veta vad det var. Ja, jag visste inte vad det var då. Jag bara föll för att jag tyckte att det där var speciellt. Ja. Vad gav du för det här? Ja, jag tror det var ett par tusen jag gav för det. Så det är nog bland den dyraste möbler jag köpt. Det kostar verkligen på. Ja, det kostar. På auktion så, ja, 40 000. Minst, skulle jag säga. Det är så himla rätt i både typ och skick. Senaste, och då var det faktiskt någon liten reva i fåtöljerna. Då gick de för dryga 40 000 paret. Så... Mm. Och vad gav du? 600. Oj, ja. Det kommer så otroligt mycket modernt det här året och det kanske är så att det tar 10 år innan det blir befäst. Att det inte bara är antika saker utan sånt som är samlarområde. Och sen så är det ett generellt intresse också som ligger i luften att folk är roade av moderna saker. Så jag tror det är en kombination och mer sånt skulle jag säga. Det var jättekul. Nu ska vi se här om vi får... Oj, det är en resegarderob. Pang, och så lyfter vi upp. Alltså jag kan bara säga en sak, jag skulle inte vilja resa på den här tiden. Den är inte riktigt lätt. Oj, det här är ju häftigt. Fy fasen så fin. Det som är mest inne idag, okay. Vintage. Ja. Och Louis Vuitton. Ja. Jag skulle säga att du får i detta skicket 40 000 för den. Euro? Nej, nu pratar vi kronor. Kronor. Svenska kronor. Okay. Och har du tyckt den var snygg hela tiden? Har den stått inne hemma hela tiden? Nej, jag har inte haft en tanke på den egentligen. Utan den har helt enkelt stått undanskymd. Den hade ju gärna kunnat hamna, eller lika gärna kunnat hamna på skroten. Ja. Men det var förra året som min son kom hem och påstod att jag hade någon raritet nere i gillestugan. Ja. Det är då fotografier som Andy Warhol har valt ut och placerat in i klockan, och de kommer då från New York. Andy Warhol dog 87. Så var det. 1987. Och den här klockan kom inte förrän 1988. Okej. Och det blev ganska uppmärksammat för att han hade alltså designat den här klockan innan sin död för Movado, som är tillverkaren av klockan. I det här skicket skulle kosta 40 000 svenska kronor. Okej. Jag har en Sverigedräkt med mig från 1920-talet som jag vill visa upp. Oj, du borde inte haft den på dig en dag då. Jo, men hon sökte ju 50-talskläder i det här införprogrammet, så vill hon ha det. Så tänkte jag, då tar jag den här klänningen istället. Vad ska vi tro om värdet då? Har du någon tusenlapp kanske? Ja, jag tror, hade det varit skinn så hade det varit naturligtvis ännu lite högre värde. Men för soffan får du någonstans en 4-5 tusen på auktion. Va? Och jag tror faktiskt att du får det för paret fåtöljer kostar säkert också omkring 4-5 tusen. Så jag tror att för gruppen kan det bli faktiskt omkring 8 tusen om man skulle vilja sälja. Åh, herregud. Det trodde jag aldrig. Fick den av min dåvarande fästmö som numera är min fru. Fantastiskt. Ja. Det som är kul med att du har med just den här klockan till oss här idag är för att just den här typen av stora stålklockor och från den här tiden är någonting som det är många som är intresserade av. Ja. Många vill ha det. Jag skulle sätta ett värde på 9 000 kronor på den här klockan. Jaha, det är så. Ja. Ja. Hur kommer det sig egentligen att ni alla har blivit antiknördar? Det är så passionerat att ha valt att ägna ett liv åt gamla grejer. Vad säger du, Knut? Alltså mycket kan man säkert bestämma sig för att bli yrke och sådär. Men att bli intresserad av konst och antikviteter, det kan man inte hjälpa. Ja, det var härligt. Det fungerar. En fårskinsfäll som då automatiskt täcker... Ja, som går upp så att den ser lite modernare ut. Varför vill man att den ska se modernare ut? Det vet jag inte.
Vad i all sin dar gör denna docka här i Falun? Ja, det är min Jesusgubbe som jag kallar den för. Men ja, jag har insett att det är ju inte... Jesus var ju snickare, men det här är en skomakare. Här står det Marie Vasiljev, Paris 1952. Och när jag får syn på det där, då får jag gåshud, kan jag säga. Ja. Och vad är ditt källarfynd värt, kan man undra? Ja, om det var något jag hade sett fram emot skulle kanske kunna dyka upp här i Örnsköldsvik idag, så var det just antingen ett ägg eller en frukt utav Hans Hedberg. Och här kommer du nu med det här jättehärliga röda äpplet. För det är ju, Hans Hedberg är ju verkligen bygdens store son, eller hur? Mm. Man kom ju här utanför Övik från Köpmanholmen. Mm. Stämmer. Vad tror du den representerar för värde då idag? Ja, ingen aning. Om du skulle gissa då? Ja, 40 kanske. Mm. 40? Ja, 1000 kanske. Ja, jag tycker det låter ganska bra faktiskt. Åh, vilken fruktansvärd skärm du har på den här lampan. Får jag lov att ta av den? Ja. Ja, då gör jag det. Och det blir ju nästan inte bättre när vi ser det här. Skrot? Ja. Är det? Man funderar ju om man ska lämna det på återvinning eller... Vad tror du att det är för material i den då? Ja, det är ju plåt tror jag. Ja. Mm. Så som den, liksom de här klippta bitarna, det är ju väldigt enkelt egentligen så, va? Även den är mycket arbetad, va? Och de små hängarna och alltihop. Och jag skulle nog vilja säga så här att för de flesta är det nog liksom bara skrot och rostigt och så, va? Men antikhandlarna och samlarna tycker att detta är ett charmigt objekt. Vad tror du att ett värde kan vara? Om de vill ha den på altanen för en tusenlapp kanske eller så. Ja. Har ljus i? Nej, jag har ingen aning. Nej. Jag tror faktiskt att mina kollegor skulle kunna tänka sig kanske att ge en 15-18 tusen. För den? Jaha. Ja, du har ju kommit med en ganska märklig möbel. Ja, jag förstår det. Och, om man ska göra någon stilhistorisk analys av det här, då är det så att det är så besynligt därför att det här skulle kunna komma från norra Afrika, Marocko. Det skulle kunna komma från Indien, Mumbai eller något sånt där, va? Jag vet att det är hemsnickeri och att det är tillverkat av, utskiktet är tillverkat av cigarrlådor. Och det vanliga är att man ser små tobaksskrin, tavelramar, toalettspeglar och sånt där. Jag har aldrig sett ett skåp. Nej, det var roligt. Aldrig. Hör du, är det värt några pengar? Ingen aning, och det spelar ingen roll för mig. Jag kan väl säga det att på en auktion i Sverige skulle det här kunna kosta 20-25 000 kronor. Oj, oj, oj. Och är det någon som tycker att det är för dyrt och tycker om det, så kan du säga okej, okay, du kan ju leta efter ett till om du hittar. Hur har du den hemma? Nå, han står i garderoben. I garderoben? Jo, men jag är lite rädd om han samtidigt. Så att den bor bättre i garderoben då, eller? Ja, jag tycker det. Det tycker inte jag. Men, mer och mer så pratar vi experter här i antikrundan om att original skickar viktigt. Och vi pratar om proveniens. Mm. Och här har vi någonting där det saknas både proveniens, det vill säga vi vet inte exakt var den har suttit. Och vi vet att hälften ungefär är senare tillverkat. Ja. Så jag vill sätta ett värde någonstans omkring 5 000 svenska kronor. 5 000, ja just det. Vad har du för förhållande till den här mannen? Ja, min morfar var auktionist i Rättvik under 20-30-talet, en bit in på 40-talet. Och han var väl bekant med Jämtolde. Ja. Och när Jämtolde dog så fick morfar ärva hans privata samling. Har du funderat på ett försäkringsvärde på den här gossen? Jag tror att jag har försäkrat den 15-20 tusen, ja. Ja. Då har jag ett råd. Ändra din försäkring då på den här gubben. För ett realistiskt värde är åtminstone 75 000. Herregud. Menar du det? I det här skicket nu, med vindan, så rör det sig omkring 50 000 kronor. Okay. Största armborstet här i antikrundans historia. Ja, tack. Hänger det på väggen? Nej, i garaget. I garaget? Skäms! Ja. Ska du ändra på den biten nu, tror du? Ja, det ska jag. Det ser ju inte mycket ut för världen. Och sen så när jag öppnar den då så
visade sig att du kommer med en bok som heter Svenska lavarnas färghistoria. Sättet att använda dem till färgning och annan hushållsnytta. Detta är en av mina favoritböcker av alla äldre svenska böcker. Och det beror inte på texten. Inte för min del, inte ett dugg. Du är nog intresserad av den när du ska färga. Ja. Utan det beror på att den innehåller 25 fantastiska kopparstick. Med den mest underbara handkolorering man kan tänka sig. Ja. Det är så välavvägt. Det är så vackert. Det är så smakfullt så det finns knappt. Har du någon uppfattning om priset? Nej. Inte något. Jo, något har du va? Ja, men, nej, men jag skulle väl säga 100 kronor, för det är ju... 100 kronor? Vad köpte du den för? Jag köpte den för 75. Du köpte inte den för 75 kronor? Jo. Herregud. Jag måste fråga dig, när han kom hem med den här målningen? Ja, jag tyckte det var ful. Ja, du tyckte det va? Ja, det tyckte jag. Ganska förskräcklig, men det är ju ganska speciellt. Vi hade ju rätt många tavlor, men jag tyckte han var hemsk, men han blev ju van det. Ungefär så skulle jag säga att kom den här ut i försäljning så talar vi kanske mellan 40 000 och 50 000 kronor. Inte mer. Det är vad det handlar om idag. Ja. Men det är mycket pengar det säger. Ja. Ja. Jag vet ju det. Ja. Om du har rätt. Om du har rätt. Ja. Alltså. Det får vi hoppas. Ja. Ja. Går det bra nu då? Ska jag hjälpa dig borta? Nej, det går. Är du säker? Ja, jag är stark. Fast det är samma. Men ibland går ni ju faktiskt bet. Det finns helt enkelt inte tid och möjlighet att få fram all information under inspelningen. Man kan säga att den inspelningen, alltså det som vi egentligen presterar, om man nu ska ge oss lite beröm, så är det ju otroligt mycket som vi faktiskt reder ut på plats. Fast vi har så späckat schema och mycket att göra. Otroligt kort tid. Ja. Så det är fantastiskt, men när vi inte gör det så finns det ju tid att jobba vidare efter. Så får man ringa efter. Ja, precis. Och då har vi ju haft några jätteintressanta sådana uppföljningar. Va? Milles nu. Skulpturen i Örnsköldsvik. Men du var släkt, sa du, med lokalkonstnär. Ja, min farfar hette Viktor Holmlund. En av de här kända Norrlandskonstnärerna. Som jag tyvärr aldrig hann träffa, för han dog innan jag föddes. Men han gick på Konstakademin. Då fick han ju många bekanta och jag har hört berättas att det var Carl Milles. Är den värd någonting? Ingen aning. Om jag säger... Vad tror du? 40-50 000 kronor. Oj, oj, oj. Nu har jag någonting att berätta för mina bröder. Claes Måså trodde att han hittat en hittills okänd Carl Milles-skulptur. Men ack så fel han hade. Visst var den Carl Milles, men inte så okänd visade sig. Här kommer hon. Hej Carina. Hej! Hela vägen från Örnsköldsvik. Ja, precis. Hej! Och figuren? Ja, den har vi ju i husbilen. Och nu undrar du kanske varför vi är just vid Dramaten? Ja, jag tycker det verkar väldigt dramatiskt, måste jag säga. Jag kontaktade ju Millesgården. Ja, jo, men det sa du. Och då visste de inte så mycket. Men sen ringde de tillbaks några dagar senare och sa, vi har hittat den. Vi vet var den finns. Nej. Dramatiska teatern i Stockholm. Nej, är det sant? Det är sant. Och nu ska vi leta upp var den finns. Ja, det är mycket som är likt, men... Men det är samma lilla barn. Ja, är det samma lilla barn? Tror jag det. Nej, men här är den ju. Här! Nej, men här är den ju! Det är helt otroligt. Där har du din okända Milles. Och du vet, Milles har ju gjort alla utsmyckningarna på den här sidan och även högt upp på byggnaden. Det är en känd byggnad. Och då tror jag att vi måste ändra på värderingen. Och då får vi lägga på lite pengar. Ja. 60-80 kanske lite oj, mer. Oj, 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 oj. För nu har vi placerat in den i en historisk miljö. Viktigt verk. Ja. Och sen tycker jag nästan din är bättre än den. Ja, helt otroligt. Det blir som en liten detektivhistoria. Man gör så mycket man kan här. Och så kanske man ringer och sen fortsätter man lite senare och så nystar man fram tills man har fått en lösning på mysteriet. Mm. Den här fåtöljen. Kommer du ihåg den? Jag kommer ihåg, jag glömmer den aldrig. Här har vi kommit in en bit in på 1700-talet. Är det rokoko? Rokoko, eller? Ja.
jag blir rätt skakig. Man ska liksom titta på det här och man vill heller inte titta för mycket på föremålet för att man riskerar att man kanske avslöjar för mycket av sin entusiasm innan man börjar spela in. Så att det är en svår avvägning där man går liksom och stryker flera varv runt de här sakerna och liksom låtsas titta på något annat fast man har ögonen på det där. Och så där. Så det är häftigt. En känsla av... Då kan jag göra pinan kort och säga att den är från 1700-talet. Den är det? Ja. Rokoko då, är ju en stil som kommer från Frankrike. Mm. Och i Stockholm kan man säga så blir den populär på 1740-talet egentligen. Och då är det så att det kommer franska bildhuggare till Stockholms slott. Och visar och lär ut till svenska bildhuggare hur man ska göra, hur rokokon ska se ut så att säga. Okay. Sen sprids det här vidare och blir en fullblomsstil då. Okay. Då kan vi säga att den här är gjord av någon av de bästa bildhuggarna vid Stockholms slott. Oj. På 1730-40-talet. Häftigt. Häftigt. Verkligen. Det är bara början liksom. Det är otroligt häftigt. Tänk om man hade fått gjort den. Egentligen skulle jag ha fått göra den. För jag tyckte bättre om den än vad du tyckte. Nej, verkligen inte. Jo, nej, du. Nej, vet ni det? Jag kan säga, alltså, det är den bästa värderingen i år, tycker jag. Ja, men det är inte, det är liksom, det här är känslomässigt. Så kan jag tycka att det var fel gubbe som gjorde det? Men tycker du inte att Rickard gjorde den fantastiskt? Lisa. Du hade aldrig fått den damen till att bli så rörd som hon blev. När vi hittar Nordstjärnan som ett beslag, eller som i det här fallet skuren i trä, på en möbel, så visar det att det har en väldigt betydelsefull möbel som har funnits i en fantastisk miljö. Oj. Vilken god middag, Rickard. Vilken kock. Ja, tack. Tänk att han kan baka också. Väldigt bra. Nästa vecka åker vi ut till 6 nya orter. Vilken låter mest spännande då? Läcker slott, tycker jag. Då säger jag Uppsala förstås. För där bor du. För där bor jag. Ja, men Simrishamn, det är ju Skåne. Klart att det kommer att vara mest i Simrishamn. Eller Västerås, eller kanske Hälsingland. Järvsö. Just det. Mm-hmm. Lillbabs. Stenegård, tror jag vi sen. Men... Och det är ett världsarv. Mm. Hade vi inte någon till? Varberg. Varberg. Kan komma upp som en liten bubblare, tror jag. Det är nära vattnet också. Men vet ni det? Jag är den enda här i sällskapet som har varit på alla de här orterna tidigare. Men du är ju också äldst. Det är precis. Ja, du är också äldst. För vi har faktiskt spelat in Antikrundan. Alltså för första gången så åker vi tillbaka till orter där vi faktiskt har spelat in Antikrundan. Just det. Hur många av de orterna har du varit i? Noll. I alla fall med Antikrundan. Kommer du ihåg någonting då? Här har någon varit riktigt duktig, hör du. Alltså? Och putsat eller slipat bort sisådär en 5, 6, 7 tusen kronor. Ja, vad ska man se i Uppsala om inte keramik från Uppsala-Ekeby? Ja, det kan jag hålla med om. Det är en tillverkning som har funnits här i Ekeby i 90 år. Det står ju folk och köar här utanför och väntar på att få komma in och snart slår vi portarna. Men jag undrar bara först, kommer det att kännas att vi är i Skåne? Kommer folk att komma med typiskt skånska föremål? Ja, absolut. Ja, jag tror också. Kanske inte ska försöka er aptit då med ett värde. Men ändå programmet är ju tänkt att ge värden så det är faktiskt 4 000 kronor så värderar jag den till. Hela servicen. Per styck. Mm-hmm. 4 gånger 12 är 48 000 kronor. Ja. Så ät lite försiktigt nästa gång. Ja. Men njut av dem. Och vi har stora förhoppningar på att få in fina allmogemöbler här från Hälsingland. Kanske till och med ett Järvsöskåp. Men, vad är det här? Här är ju turné, det är rockkonsert, eller? Max och Knut! Vad gör det här? Halland blev så småningom svensk då. Om det kan man säga vad man vill. Men en sak är i alla fall helt klar. Det bidrog till att vi idag kan sända Antikrundan härifrån Varbergs fästning. Mycket välkomna. Man blandar ihop städerna efter alla år. Jag menar, ni ska veta det. Vi spelar in den 27:e säsongen. Mm. 27 år. Om ni nu får önska helt fritt då, vad drömmer ni om att få se i år? Jag skulle lite vinna verkstätte silver kanske. Jag vill säga ett lokomotiv som är egentligen en kaffekokare. Det har vi sett en gång. Mm. Vad önskar sig Rickard? Rickard önskar sig mycket, men jag skulle nog gärna vilja se ett ryskt bord eller en stol tillverkat i tulastål. Ja. Som knappt någon, det ser ingenting ut för världen och är otroligt häftigt. Nej, men det är svårt att säga, det behöver ju inte vara något, det är bara att det har själ, va? Ja, att man triggar igång. Att man har utstrålningen, vet, att man liksom bara känner, vad skönt. Det räcker ju. Fast jag känner att det är lite flummigt. Det känns som att vi borde göra nästan en
önskelista, en riktigt konkret önskelista. Ja. Så detta önskar vi gärna se mer av i Antikrundan i år. Fotokonst, kinesiskt, moderna böcker, armbandsur och moderna möbler. Ganska ofta när man har sagt den här värderingen så kommer damen eller herren efteråt så... Vad sa du? Ja. Vad var det du sa? Kan du skriva ner på lapp? Ja, men de är ju så nervösa. Vad tycker du om det? Ja, det låter ju inte dumt. Nej, och jag tror du får mellan 15 och 20 för den. Ja, det var en överraskning. Trots skadorna. Men ett fantastiskt historiskt dokument. Mm. Vad sa du att den var värd nu? Har du redan glömt det? Ja, det har jag redan glömt, ja. Vad är de värda då? Ja, kommer vi till det. Ja, vi gör ju alltid det, så där på sluttampen. Jag skulle säga så här, att det där paret är värda 20 till 25 000. Ja. För bägge. Och de där är värda ungefär 15 000 för paret. För paret? Ja. Och det där är ett par jättefina ljudtackar för 40 000 tillsammans. Ja, det var väl inte illa? Nej, tack så mycket. Tack så mycket. Har du funderat någonting om värdet? Ja. Nej. Men är det så galet som du säger så kan man säkert få en tusenlapp för det. Ja. Jag skulle gladeligen köpa den för 1000 kronor. Men jag tror nog också att på nivåer kring 20-30 000 så hittar du köpare på den. Det är en jätteovanlig cocktail shaker. 60-80 000 ungefär. Du skojar! Gud i himmel. Det är bland de finaste hästarna som vi har sett här på Antikrundan. Gud, och mamma hon sa det, ska du verkligen ta med dig de där? Är det någon som vill fota med min kamera? Jag håller på att smäller av. Alltså jag har sett det här på tv så många gånger. Nu fattar jag vad de vet. Det är galet. Nu tycker jag den här är bättre. Väsentligt mycket bättre. Så att jag tycker att den här ska kosta kanske 35-40 000 kronor. Så pass bra är jag. Vem fick jag oss ur nu? Det är nästan bättre att jag lägger det, va? För nu skakar jag så mycket så kan inte jag hålla det där. Man själv sitter och skakar för att man har sett den bästa någonsin. Men jag är så... Det brukar inte skaka. Nej, men nu... Ja, jag ser det. Åh, herre Jesus. Oj, oj, oj. Är det säkert? Ja, det är säkert. Skulle jag vilja sätta en värdering på 10 000? Oh shit. Det hade jag inte trott. Inte var värd någonting. Ja, ja. Ja, det var roligt. Ja, då går du hem med din råttetavla. Ja, fast vi kallar det mustavla hemma hos oss. Vilken röjdare. 75. Herre Jesus. Ja, tack ska du ha. 75 spänn. Ja, det är helt enkelt. De har stått i kö länge, då kommer de med all sin energi till oss. Och det är positiv energi för de ska få komma och träffa oss och kanske ta en bild och så. Och sen får vi ju den energin av dem så att jag kan säga att vi har hållit på en hel dag. Så jag är inte trött. Utan nej, man är på högvarv då och vill liksom fortsätta. För det är vi, jag tycker vi får så mycket tillbaka för det lilla egentligen jag tycker vi ger. Oj, vad mycket folk det är. Jag tycker bara att det ska bli roligt. Spännande. Jag är så avkopplad. Jag tycker bara att det är roligt så att jag är inte dugg nervös. Det är din fina spegel. Ja, det är det. Då ska du förstå här på den här sidan. Men spännande är det ju för mig, det är inte för dig. Jo, det är spännande för mig också. Ja. För varje dag här är ju otroligt spännande. Ja. Man har ju liksom ingen aning om vad som dyker upp och när det dyker upp och hur det dyker upp och så. Nu är det dags, ja. Hur känns det? Lite pirrigt. Är det? Ja, det gör det. Ska den vara stor? Men... Ja, ah, här är det ju. I detta skicket
så tror jag att vi kan säga 15 000. Nu är det din tur. Vad gav du? Nej, jag har gett mer än det. Ja, men det är inte så dubbla. Ja. Ja, du har gett 30 000 för. Ja. Jag får lite gåshud när jag tar en sån här. Va? Den har komponenter som passar så bra i tiden. Mm. Och tekniken har de använt på ett fantastiskt sätt, den här tjockväggiga graalen. Och min värdering idag, den är... Jag skulle nog vilja säga att den idag är värd... 300 000. Jag skulle vilja värdera den till 125 000. Okay. Och jag tycker ändå att jag håller mig på mattan. Det, alltså, det är en fullkomligt unik urna. Oh, Jesus. Bästa eldavsporfyr. Bästa bronsmonteringen. Det här är liksom en dröm. För mig är det en dröm. Jag vill värdera den här boken idag till 30 000 kronor. Oj! Det hade jag aldrig trott. 75 nu. Kronor går ja, det med. Ja. Ja. Kaffeservisen är normalt osäljbara. Men den här som råkar vara Jensen och 20-talet bör ha ett marknadsvärde på 25, 30 000 säger jag. Värdemässigt så tycker jag att det här är en stol som är värd 100 till 150 000. Nu får hämta luktsaltet tror jag. Är det okej? Okay? Ja, oh, ja, mina syskon kommer för det. Ja, det är en sak, men det får du göra upp med dem. Ja, det får jag göra upp med dem. Så är det. Oj, jag är nästan i chock. Min mamma skulle fyllt 100 år i år. Hon var så jätteförtjust i den här stolen. Jag förstår det. Hon var så stolt över den. Trehundratusen svenska kronor. Det här är ett historiskt viktigt glas. Kanonbra. Bland det bästa jag sett någonsin. Helt otroligt. Oj, det var synd att jag inte kan berätta det för farmor faktiskt. Hon kanske vet det på något sätt än det, hoppas jag. Ja. Hur tycker du nu, Knut? Tar du disk? Alltså, bär du ut eller ska vi ta ut våra egna koppar? Alltså, jag säger tacksamt vore om ni bar ut era koppar. Vi hjälper dig. Så jag sen får den stora glädjen att ta hand om dem ut i disken. Ja, det gör vi så gärna. Ja. Hej, ha det bra. Tack. Hej. Så var det med det. Ja, då kan vi gå hem nu. Ja. Och skulle du köpa en sån här i Japan skulle du få betala mycket pengar. Okay. Alltså kanske 2000 kronors värde. Efter en gammal. Så du ska vara rädd om det. Ja. Och sen är det ett väldigt fint minne. Jag trodde det var värt till 1000, men ja. 1000, 2000 någonting. Det är ju bra. Eller hur? Då var det ju högre än vad du trodde. Men jag tänker i alla fall inte i botten eller någonting sånt. Nej, du kommer behålla den här. Ja. Välkomna till Bås, mina vänner. Härligt att ha er här. Ja, tack så mycket. Tack. Vad kul det ska bli. Så trevligt att vara här. Mm. Jag har funderat på en sak. Vad skulle ni säga är det som gör en riktigt bra värdering? Alltså det är väl föremålet, det är viktigt. Men det är väl lika viktigt med personen som kommer med föremålet. Om du får välja, vad har du föremålet eller person? Jag tar nog personen. Nej, så den är inte värd mer än 90 000. Menar du att den är värd 90 000? Ja. Så det går det omkring över dagarna och glänser. Men tala nu inte om detta för någon då. Nej, absolut. Det här blir inte alls. Det var osagt, men låta detta vara osagt. Ja. Det är bara 2 miljoner tittare, så det är inte så farligt. Du kan bara viska till mig istället, för jag hör hur mycket var det. 5 000 mig. 90 000. Om jag säger så här att ungefärligen 150 000 svenska kronor. Jesus Christ. Mm. Ja, experten. Jag trodde det var Max som skulle komma. Ja. Men det blev jag istället. Ja. Vad var du hette? Rickard heter jag. Rickard. Jag hoppas att det går lika bra. Ja, det går nog inte så lika bra.
antikhandeln är från 1788. Hur vet du att den är 1788? Det står en lapp där inne. Det är en lapp där inne. Ja, då ska det inte stå där mellan, då faller det i bankfacket. Nej, det är synd. Man ska använda den. Ska man det? Ja, men det har vi gjort faktiskt. Ja, till jularna och sånt här. Ja, ja, ja. Använd dem dagligen. Ja, hör du, vi har elektriskt ljus. Ja, men skapar ju stämning där. Och vad fan, nu mitt i sommaren här. Ja, ja, okej då, okej då. Men till chefskivorna kanske då. Ja, för de som äter det. Jag kan ju säga, indisk konst tillhör ju inte min vardag. Och vi står framför ett konstverk av Bimal Dasgupta. Kan du berätta för mig, hur har du kommit över den här månaden? Ja, det var 1986 i december. Efter jultiden, så vi stack över till Indien. Alltså jag köpte ju 3 stycken och det var ju drygt 10 000, strax över 10 000 då, svenska pengar. Ja. Jag tycker att det är en väldigt häftig målning. Ja. Det var det jag ryggade till på när jag såg den första här. Jag kände att det här är någonting. Och vad vet du om priset för den här idag? Från 20 till 40 kanske jag kan däromkring ungefär. Vet du vad? Jag tror inte att det räcker. Snarare 80, kanske 100 000 kronor. Oj, oj, oj. Eller hur? Det var en riktig värdeökning, ja. Ja, det var det onekligen. Oh, grattis! Tack så mycket! Det är du. Om du har en obetydligt litet föremål och sedan har du en underbar person va, som glömmer kamerorna och pratar på dialekt och sådär. Det är ju helt underbart. Och själv lyfter man ju också, eller hur? Huvuden ser lite modernare ut på något vis. Är inte du jätteduktig på detta, tycker jag? Tycker du det? Ja, det tycker jag. Ja, och det är lite sådana maskininslag som på att det är lite mer handgjort framsidan, så att, eller den här delen, om man jämför med huvudet. Jag blir riktigt stolt här när du berättar, ja. För du har så rätt. Mm. Alltså, snacka om att jag blev jätteglad när du kom in med det här skrinet. Alltså, det är helt, helt, helt underbart. Tycker du det själv också? Ja, det tyckte vi när vi ropade in det. Vad är det som är så bra med det då? Ja, att det är orört, inte något målat på det. Kladdat att du har haft sig, för det ser jag. Ja, det ser jag. Se där. Jag är inte dum. Nej, du är inte dum. Vad bra! Får man fråga vad du gav för det? Under tusen. Ska vi ut på nästa runda? Äntligen. Jättekul. Och då är det ändå lite bra att reflektera och titta tillbaka lite. Hur var det förra året? Utvärdering över lite middag. Låter det bra? Ja, det låter jättekul. Men då är det ju lite som måste fixas. Och jag har faktiskt lottat, tror det eller ej. Så, och det var jag, Eva och Joakim som fick dukningen. Ja. Rickard fixar käket och Knut, du fick disken. Det var ju ingen turlåt precis. Och där kom småländskan fram. Den elaka humorn vi har här nere, den får man lägga av med i Alvesta när man byter tåg. Och det gjorde jag när jag flyttade upp till Stockholm. För ingen, de blir så ledsna, alla stockholmarna. Det är ju... Vad sa man? Surbulestan, ja. Visst. Var det kommer ifrån? Nej, det är sådär. Vi är väldigt sura här i den här staden. Du, berätta, vad har du med dig för någonting? Jag är från Pajala. Ja, men vad har du med dig för någonting då? En Helmer Åslund. Åland är lite speciellt eftersom man känner varandra så väl. Många känner varandra, så att det är ett dubbelt nöje antikrunda. För man får gå och snegla på vad andra människor har med sig. Vilka snösavetter du har brutit. Det är biskopsmässigt. Ja, det är lite din specialitet. Ja, jag gillar ju det här med mat och bedukning. Det är ju viktigt. Det är din grej. Ja. Har ni koll på vilka orter vi ska åka till nästa vecka då? Ja då, vi börjar i Uppsala. Och sen ska vi till Västerås. Det är inte långt för mig. Ja. Och sen ska vi till Varberg. Och sen åker vi förbi mig ner till Simrishamn. Vi kanske har lagt upp rundan efter er när jag tänker efter. Ja, jag tror och Järvsö. Ja, det är väl för att träffa Lillbabs. Ja, tänk. Jag kan hoppas på det. Ja. Och sista orten? Det är Läckeslott. Ah, det är Lidköping. Det längtar jag till. Jag tycker Läckeslott är så vackert. Ja, en bakelse, det är fantastiskt. Ja, det är så. Vilken orten är ni mest sugna på då? Uppsala. Jag har legat i Uppsala i 3 år. Har du pluggat också, eller? Jo, det var inemellan. Ah, okej, okay, okej. Okay. Inemellan. Eva? Ja, Järvsö. Hälsingland är häftigt tycker jag. Det ska bli jättespännande. Förbereder ni er på något speciellt sätt nu när ni vet vilka orter vi ska till? Jag läser på lite extra om keramiken, kanske i Uppsala och Rörstrand. Men nej, det mesta det finns i huvudet. Ja, det är man, precis det man kan ha med sig faktiskt hela tiden. Jag hoppas på mycket modernt. Du fick mycket modernt redan i år. Men mycket vill ha mer.
Jag hoppas på mycket keramik och mycket fint rörstrand. Mm. Ja, förväntan då, måste jag fråga. Är ni sugna? Eller liksom... Det är klart vi är sugna. Det är som julafton. Vi vet inte vad som händer. Det är alltid lite pirrigt och så när man får sätta igång. Och... Det är spännande, för man vet inte vad som väntar. Så man kan egentligen säga att ni är precis lika förväntansfulla som besökarna. När absolut. Vi slår portarna. Absolut. Tänk förstår man hållit på så länge. Och ändå så är det alltid lika spännande. Visst är det så, Max? Vi är som femåringar inför en julafton. Nej, men det är lite så. Va? Vad finns det i paketet? Det är förenklande. Ja, precis. Det är spännande. Ja, det är jättehäftigt. Ibland känner jag bara konstigt att de aldrig kommer hit. Ja, och sen gör de det nu. Så då passar vi på. Solen skiner och människorna är glada och nej, det känns bra. Så har jag sett någonting som kan bli något riktigt, riktigt bra. Men vi går gärna lite man ur husen när det händer något. Ja. För det händer inte så ofta något. Då kommer vi allihopa. Kön är lång och det är ja, och det är mycket grejer i kön. Så det är ju det här en liten godispåse. Det ska bli jättetrevligt och kul. 30-40 skulle jag tro. Jag var så himla nervös. Jag vaknade flera gånger i natt. Det är nog bara fejk. Nej, det är inte fejk. Det kommer gå bra, du. Green Room på Melodifestivalen där, tror jag. Lite samma väntan. Och vad kommer juryn komma fram? Ja, just det. Det är just det. Det är om vi har en vinnare idag. Det har vi säkert. Typ sen det är jag. Antikrundan på Åland, vad säger man om det? Kul. Cool. Jag tror att det kan finnas mycket intressant här ändå. Och den är väldigt speciellt. Ja, nej. Fy fan. Pass. Nu kan jag inte hålla mig längre. Jag nästan dör. Jesus. Det är en japansk docka här, ja. Oh, nej, men det är en japansk... Jättefin liten docka från... Den är kanske inte så väldigt gammal då. Men den är kanske 20-30 år gammal. Sen lappen gav vi. Under 1000 lappen. Ja, så kan jag inte säga att du har gjort ett jättefynd. Men är det värt 2 idag, eller? Gissa, gör nu en kvalificerad gissning. 20 000, gissa. 20 000, skulle du sälja det för det? Nej, jag säljer inte. Du säljer inte, nej. Det tycker jag är förståndigt. Men jag skulle nog kanske dubblera det här. Så jag tror att på en marknad idag skulle du få 40, 45, kanske lite. Jag tror jag typar av. Tur jag har gymnastikskorna på mig. Det gör jag också. Faktiskt. Det gör jag också. Ja, jag tror nog för grejerna faktiskt. Mm. Absolut. Ja, men alltså, man kan ju ja, göra... Kan ju inte, ja, nej, föremålen är som viktiga. I Blekinge museums ägo så finns det en ljusstake tillverkad år 1800. I Blekinge museums ägo så finns det ett fat stämplat av samma person. Det är de enda två föremålen förutom din ljusstake här idag. Som är kända i litteraturen. Så vi står faktiskt framför en liten sensation här. Är inte det häftigt? Mycket. Nu vet jag att det finns några tennsamlare som bara älskar när det är ovanliga mästare. Och framförallt när det är unika föremål. Och då tror jag att du får kanske lägga på det dubbla till. Så någonstans kring 6 000 kronor. Ja, men det var roligt. Den här hatten är något av det elegantaste jag har sett någonsin i hantverk. Alltså... Det slår till och med drottning Elisabeth och hennes fantastiska hattar. Var har du fått den ifrån? Det är min faster. Hon har bott i Amerika. Alltså jag får säga, om den kom upp på auktion, jag skulle gladeligen betala 2500 kronor för den. Jag tycker den är bara... Alltså det är bara en vacker skulptur. Wow, är väl det första jag kommer på att säga om den här fantastiska kaffekannan. Jag har fått en liten bild av dig. Där du visar din fru som sitter i den här. Ja. Och... Då nämnde du också att du vet hur många kaffekoppar som ryms i denna. Det går 365 koppar. Så ja, det är en kopp varje dag. Ja, det är rekord helt år. Ja. Eftersom den är så speciell så skulle jag vilja säga att värdet på cirka 4 000. Ja, den är helt makalös. Ja. Nej, det tar ingen betydelse för det är så underbart att ha den. Det är en traktorn fick jag när jag fyllde 6 år av min bror. En lastbil. Och sen när man trycker upp knappen här, då går bakhjulet där. En driftband, C-tip. Sen finns en lastare till den också, så när jag var liten och var 6 år, då hade jag en risgryn. Och så... När det kom den här så kändes det både farligt och explosivt och jag var nästan på väg att hänvisa er till vapenbordet och min kollega Max. Men det är ingen granat kan man säga. Nej. Det är nämligen så här att det här är ju faktiskt ett cocktailset.
Väldigt raffinerad. Ja. Alltså så udda, så ovanlig och så lekfull. Mm. Den här hittade jag i en låda inne på Röda Korsets second hand butik. En låda med tygbitar för mattrasor för 5 kronor styck. 5 kronor för den här? Ja. Du skojar med mig? Nej. Wow! Fint, va? Ja, jättefint. Det hade jag ingen aning om. Nej, för du blev lite förvånad när jag visade att man kunde dra upp den. Ja. 1776. Så det är årtal till och med? Ja. 1776. Nu måste du berätta för mig, hur har du fått den här i din ägo? Naturligtvis är det kul om det är ett bra föremål och en bra person. Men också att det finns en bra historia. Vilka fantastiska historier om släktfejder och familjehemligheter vi har fått höra i det här programmet. Vi kommer från Estland och min mamma ärvde den här. Och när vi flydde till Sverige 1944 i september, så det är 70 år sedan nu. Det var jag, mina två systrar och min mamma. Så var min äldsta syster klok nog att samla ihop lite värde. Vet du vad, Knut? Nu är det snart dags igen. Ja, det ska bli jätteroligt och drabba samman med er igen. En vecka. Drabba samman? Ja, det är det väl. Jag tycker det är harmoni. Och... ja, det är i alla fall ingen harmoni när jag har gjort någon modern design, kan jag säga. Modern, man, hör du, bli i din läst. Allmoge. Ja, allmoge. Allmoge. Alltså, det är inte klokt. Och du har varit med alla 27 år. Alltså, jag undrar vad fasen de lär av. Alltså, det här känns som att vara med i ett helt annat program. Och då är det faktiskt en ny dag idag. Wow, vilken arbetsplats man har idag. Det är inte klokt. Vad kul det ska bli att träffa alla och få med oss tillbaka de bästa och roligaste och dråpligaste värderingarna från förra säsongen. Jag ska vara riktigt ärlig. Nu när vi ska åka ut och göra nya inspelningar redan nästa vecka kommer jag knappt ihåg var vi startade. I Karlskrona! I Karlskrona! Hur länge har du varit här? Sen klockan 6 i morse. Brukar ni kolla på Antikrona? Ja. Det är därför vi är här, för det är vårt favoritprogram som vi kollar på tillsammans. Är det arvegods det här? Nej, jag har faktiskt fått dem av en kompis. Så tycker jag den kan vara värd 150 000. Oj då. Mm. Är vi glada? Ja. Jätteglada! Kom till Åland, här är alltid vackert väder. Solen lyser. Nästan. Nu är det bara värd 50 000. Förlåt? 50 000 svenska kronor. Groteska kallan. Mm. Jag har tagit med mig en liten teckning som Tove Jansson har gjort åt mig. Så istället för att vara värd 1000 svenska kronor så är den värd 1000 euro. Uff. Lyft på locket. Jo. Fantastiskt måleri. Mina kollegor här runt hörnet, de står och hoppar för att de tycker att det är ett så otroligt fint. Ja, jag hoppar fram. Det här är Antikrundan som har sammanträde i Falun 1916. Ser ut som vi ungefär. 15 000. Den är kär någon. Vem fick jag oss ur nu? Norrköping är en praktfull stad. Surbullestan, ja. Något jag litar på. Så är det. För en gångs skull så har ju ordet unik teckning här. För det finns bara ett exemplar av den här skivan. Det är skicket, skicket, skicket. Det är sagolik urtavla tycker jag. 380 000. Det låter skönt. Det är jättebra. Välkomna till Antikrundan ifrån Jönköping! Oj, vad har du här? Oj! Oj, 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 oj. Oj, oj. I Örnsköldsvik står det här, svängvänster. Och en häppning, ja! Vilket härligt skit! Så vi tycker att det är helt fantastiskt. My baby grew up in a brand new Cadillac. Kors i all sin dag.
Jag måste fråga dig, när han kom hem med den här målningen? Ja, jag tyckte det var ful. Ja, du tyckte det, va? Titta! Nu är vi här. Nu är vi här. Åh, välkomna! Äntligen! Jag har väntat på er. Mina allra nördigaste kamrater, så kul att se er. Och du har öppnat champagne, Joakim. Ja, men så ska vi väl fira. Det tycker jag. Skål! Skål! Ja, välkomna. För oss. Känner som hemma. För nu är det ju underbart. Ja, om en vecka åker vi. Ja, redan nästa vecka. Och föremål som hon stoppade ner i en väska. Och det här finns då kvar. Efter ett liv i ganska stor fattigdom i Sverige. Som man blir när man är flykting och när man lämnar allting. Fantastisk historia. Ja. Fantastisk historia. Ni utsamstämplar våra 100 000. Ja, en stämpel kostar 50 000. Det kan den göra i det här fallet. Ja. En underbar kammare. Ja. Det här är en gammal släktnod. Och det var så här att min morfar fick den här testamenterad till sig 1893. Och då var han 9 år gammal. Och det var en äldre släkting då som testamenterade till honom. Och den här äldre släktingen, hennes far, var en amiralskapten i Karlskrona som, alltså sägnen säger då att den här farbrorn då ska ha suttit i den här stolen när han firades från sitt fartyg ner till, vad heter det, barkass, de här mindre båtarna, när han skulle in till land, och då skulle han ha suttit i den här stolen. Jag hade glömt bort egentligen att det var idag, så jag gick hit av en slump. Ja, hur kan man göra det? Ja, det är obegripligt. Men det hade jag gjort faktiskt. Ja, så att jag kom på det, just det, den vasen ska jag ta med hemma. För det hade jag bestämt innan, men jag kunde lika gärna missat det. Och nu sitter man här. Vad en tung vas du har kommit med dig. Ja, verkligen. Var har du fått den här då? Det är min farmors vas från början. Jag fick den som ett arv när hon gick bort för 2 år sedan. Och hon hade i sin tur fått den som en gåva av en person som hon var hemhjälp hos. Vad tror du den kan vara värd? Ja, det är också svårt att gissa, men glas är ju ganska, värt ganska mycket ibland. Och någonstans 2000. Kanske, min gissning. Mm. Mm. Där står någonting. Där står Orrefors faktiskt. Du. Oj. Och där står det Lindstrand. Mm-hmm. Vicky Lindstrand. Ja, du har kunnat läsa bättre än jag. Ja. Och så står det nummer 14. Och så är det en rad till. Och där står det Graal 1937. Mm-hmm. Det innebär att detta är nummer 14 av de tjockväggiga gralar som han gör. Han har inte gjort mer än 13 stycken tidigare. Nej. Han har, och det är inte bara 1937, utan han har överhuvudtaget inte gjort mer än 13 tidigare. Han har utvecklat den här tekniken under 1936 och 37. Och har gjort alltså 13 stycken. Det här är ett år som är så viktigt, för nu ska de visa några av sina bästa grejer på världsutställning i Paris 1937 också. Och då kan man ju fundera. Varenda runda vi är på så kommer det något som man inte har sett tidigare. Man lär sig något nytt och man får en ny historia. Och det är ju, det, alltså vi lär oss hela tiden. Jag letar efter såna här saker. Dagligen. Mm-hmm. Hittar inget. Finns inget att hitta. Jaha, vad kul. Visst är det kul. Vad vet du själv om den här? Jag fick ärva den förra åren efter min mamma som härstammar från Älvdalen. Så att det har varit mycket på det fyr under min uppväxt. Jag förstår. Du tog med dig ett gammalt kvitto här. Ja, det har legat i hela tiden. Just den här då, köpt tillsammans med en annan urna, 1955. Ja. Och kostade då 420 kronor. Den är lite annorlunda och väldigt sällsynt. Okej. Okay. Vad är det här då? Handtag. Av vilket material? Ingen aning. Ingen aning, så du. Jag sitter där och skakar. Detta är brännfyrbrons. Bronsmonteringen är av absolut bästa Stockholmskvalitet från den tiden. Ja, det är det. Jag vill datera den till omkring 1805. 1805? Vad ska den då ha stått någonstans? Ja, det kan man undra. Det är precis det jag själv sitter här och undrar. Ja.